Ja, mitt påpekande är det att jag tycker inte NATO-frågan är en krigsfråga i första hand för Sverige, utan det är en fredsfråga. Alltså de säkerhetspolitiska hoten, krigshoten mot Sverige, ja, de finns inte idag. Om man tänker det otänkbara 10, 20, 30, 40, 50 år framåt, ja, det kan uppstå ett storkrig, ett nytt storkrig i Europa. Och det är allvarligt för oss, som det var under första världskriget, andra världskriget, under det kalla kriget. Är vi då medlemmar av NATO så blir vi indragna i detta krig. Om man förutsätter att det är Ryssland på ena sidan och västmakterna på andra sidan. Är vi inte medlemmar i NATO har vi en viss sportslig chans att klara oss utanför. I synnerhet om vi har ett något bättre försvar än vi har idag. Men fredsfrågan, jag tycker fredstida situationen är den centrala. Blir vi medlemmar av NATO så innebär det att vi kommer att ha flera NATO-övningar på vårt område. Vi kommer kanske ha, som Norge, viss förhandslagring av materiel. Vi kommer att behöva förbereda våra system, våra flygplatser med mera för att ta emot hjälp. Det innebär att på den andra sidan Östersjön, i Ryssland, där sitter en massa stabsöverstar som också planerar för det tänkbara och otänkbara. De kommer att konstatera att om det skulle bli ett krig i Europa och Östersjöområdet så kommer NATOs resurser att vara närmare Ryssland, de kommer att vara närmare Murmansk, de kommer att vara närmare Petersburg, de kommer att vara närmare Kaliningrad. Alltså kommer man att höja sin behöva planera för en höjd beredskap på sin sida. Alltså kommer man att behöva ha flera ryska övningar här över Östersjöområdet i vår närhet. Det där riskerar att leda till incidenter, spänningar, missförstånd, lite försämrade politiska kontakter. Det är så att säga grundsynen som jag har, och den råkar också överensstämma med den grundsyn som den finska regeringen har. Och det är det som påverkar oss. Sen en fråga som inte är obetydlig i sammanhanget, att som någon sa här, att gå med i NATO, det är en stor förändring, eller skulle vara en mycket stor förändring i Sveriges säkerhetspolitik. En förändring av en linje som vi har haft 200 år. Det kan inte bara tas av en regering eller ens av en riksdag. Det kräver en folkomröstning på samma sätt som när vi gick med i EU, som också har en stor förändring. En folkomröstning, det kräver alltså en folkomröstning. Och förutsättningar för en ja i folkomröstning tror jag är faktiskt mycket, mycket små. Så jag ser det rätt mycket som en icke-fråga. Sen kommer också den här frågan upp om inflytande, att ja, vi måste vara med i NATO för att vi ska ha inflytande. Men som någon sa här, vi är en nettokontributör till de NATO-operationer som vi har deltagit i. Vi är inte dömandörer, NATO vill ha med oss och vi har det inflytande på de operationer vi behöver. Sen har vi då solidaritetsargumentet. Ja, vi är solidariska med våra nordiska länder, våra västeuropeiska länder med EU. Vi har ett utmärkt relation, ett särskilt partnerskap skulle jag säga med USA som är alldeles utomordentligt, vilket bekräftades senast när president Obama är här. Och vi har den starka förankringen här i väst och det är det som utgör vår säkerhetspolitiska grundval. Om ni hörde vad utrikesminister Carl Bildt sa i sitt stora linjeanförande på Krigsvetenskapsakademin i början på december, så var det just hans slutsats. Vi är väl förankrade. Vi behöver inte göra någon dramatisk förändring, men vi ska vårda de relationer vi har och vi ska vårda vårt försvar. Tack. Jag sa här för en stund sedan att Mike Winnerstig, som då är den som har skrivit kapitlet att varför vi går med i NATO, han skulle ju nu naturligtvis begärt jättereplik och utrett varför det inte riktigt förhåller sig som Sven tycker. Och sen sa jag oförsiktigt nog, då får väl jag försöka svara för Mike. Jag ska försöka lite i alla fall. Jag håller fullständigt med Sven att det finns inget enskilt hot mot Sverige. Men det är inte det som är problemet. Utan hotet mot Sverige i den mån det finns, det är en funktion utav ett eventuellt hot mot Baltikum. Och det är där vi kommer in på det. Baltikum kan inte försvaras utan att NATO har tillgång till svensk territorium och luftrum. Och det leder till att skulle det uppstå någon sorts krisartad situation som drabbar balterna i deras konfrontation med Ryssland, då blir vi mer eller mindre automatiskt indragna. Vad vi tycker eller vad vi vill eller vad vi inte vill, det spelar ingen roll i sammanhanget. Vi kommer bli indragna. För NATO kommer behöva använda svenskt territorium för att försvara Baltikum. Och då kan man ju självfallet ställa sig frågan, är det då bättre att vara med i allianser och kunna påverka de operationerna?
än att bara bli en bricka där ingen tar hänsyn för överhuvudtaget vad vi tycker eller inte. Och använder vilka, jag vet inte vilka vapensystem, precis som de tycker är bäst utan att vi kan påverka det. Vi är inte med i planeringen, vi är inte med i genomförande operationerna. Så att jag tycker inte det där argumentet att det finns ingen risk att vi blir indragna, vi kan hålla oss utanför. Det är inte hållbart, tycker jag. Sen pekar Sven på risken med att Ryssland kommer reagera på att vi går med i NATO genom att då börja planera och upprusta och annat. Jag tycker det vi har sett de senaste 5-10 åren. Ryssland har reagerat kraftfullt på att Baltikum gick med i NATO, att Ukraina håller på och glider in i Europa. Den där reaktionen har börjat, den började för 5 år sedan. Och om Sverige går med eller inte i det sammanhanget, det tror jag inte påverkar alls. Jo, förra året gick det ryska försvarsanslaget upp med 16%. Jaja, må vad hänt då? Det går väl upp till 17 då? Men jag tror, alltså det är inte där Sveriges roll i sammanhanget är negligerbar. Så, nu går vi vidare. Carlis, Baltikum, ja, men det är viktigt. Ja, okej, varsågod. Nej, men Baltikum är faktiskt en viktig fråga. Det är det som kommer upp i debatten hela tiden här. Och min syn är väl det här att ja, så ankommer det på balterna och ryssarna att sköta sina relationer. Det finns problem där, bilaterala problem, men det ankommer på dem att lösa de utrikespolitiska andra problem de har i första hand. Nummer två, så har balterna valt att vara medlemmar i EU, utmärkt. De har valt att vara medlemmar i försvarsalliansen NATO. Blir det något försvarspolitiskt krigshot mot balterna, Baltikum, så är det NATO som har ansvar för det. Sverige har inte ansvar för det. Och skulle vi hjälpa till här så innebär det att Sverige skulle bli indraget i en konflikt och vi skulle förmodligen bli indraget på ett väldigt tidigt stadium, och jag kan inte se att vi har någon anledning att eftersträva detta. Vad vi bör göra, vi bör se till att hjälpa till att minska de stormaktsmotsättningar som fortfarande finns i Europa. Vi borde ägna mycket mer åt utrikespolitisk och säkerhetspolitisk förebyggande åtgärder. Förbättra, se till att relationen mellan USA och Ryssland, Balter och Ryssland, Polen och Ryssland och så vidare blir bättre. Större tyngd på det utrikespolitiska och säkerhetspolitiska arbetet i Europa än på att skicka soldater runt hela världen. Tack. Jag tar med fräckheten och säger så här. Att ju trovärdigare NATOs försvar av Baltikum är, det vill säga Sverige hjälper till, det kommer göra att försvaret av Baltikum, NATOs försvar av Baltikum blir trovärdigare, ju mindre risk för kriser överhuvudtaget i området. Alltså ett svenskt NATO-medlemskap bidrar till fred och stabilitet här i området. Så, nu går vi vidare. Erik. Ett kort påhåll på Sven. Jag känner igen resonemanget ända sedan vi höll på med krigsspel och ville höja beredskapen och mycket annat, så kom det nästan alltid från UD. Nej, men gör vi det så blir ryssarna ännu mer alerta, då kommer det öka ännu värre. Det vi har ägnat oss åt är det så kallade självavskräckningen. Sitt still, don't rock the boat, sitt alldeles stilla så går det nog säkert bra så småningom.